Hej tusen modiga frågor. Jag vill onanera, men jag hittar inte min klitoris. Har ni några tips på hur jag kan hitta den? Från en 13-årig tjej. Hej tjej 13 år. Klitoris sitter mellan de yttre och inre blygdläpparna. Om du lägger ena handen på magen och för den långsamt ner mot snippan och så känner du med fingret samtidigt, då ska du nu kunna hitta klitoris ollon. Det sitter liksom i början av snippan ovanför slidöppningen och känns som en liten hård knapp. Det kan ju vara roligt att veta att klitoris fortsätter in i kroppen också. Så det du kan känna utanpå, det är bara en liten del av klitoris. Och lycka till nu och hoppas att du hittar den.